Hej och välkommen till del två i föreläsningarna om praktisk psykofarmakologi som alltså ska handla om antipsykotika, stämningsstabiliserare, läkemedel för ADHD samt kritiska situationer och interaktioner. Jag heter Mats Adler, överläkare i psykiatri sydväst, Huddinge sjukhus och lärare vid Karolinska institutet. När det gäller antipsykotika, alltså läkemedel som har sin primära effekt mot psykosjukdomarna, också kallade neuroleptika, så är blockad av dopaminreceptorn den D2 den centrala mekanismen. När det gäller de olika läkemedlen i den här gruppen så är haloperidol, haldol, en relativt ren D2-blockerare. Medan det som kallas andra generationens neuroleptika eller antipsykotika har effekter på också på serotoninreceptorer och histaminreceptorn. Vissa är också partiella agonister. De har därför flera olika användningsområden. Och så finns det en tredje typ, klosapin, som används vid terapiresistent schizofreni. Genom sina många effekter, utöver D2-receptorn, så har de andra generationens antipsykotika och även den första generationen många indikationer. Alla har indikationen schizofreni, det är liksom huvudeffekten. De flesta neuroleptika fungerar också mot akut mani. Och vissa har då också indikation eh, bipolär depression. Det gäller Ketiapin i Europa, men Luracidon heter ett preparat som eh, har den indikationen också i USA. De kan användas i låga doser som sömnlidande och lugnande medel, till exempel Ketiapin används så. De kan användas som tillägg till antidepressiva för potentiering eh, mot unipolär depression. Det gäller främst ketiapin. Och används också ibland mot obstrit, alltså tvångssyndrom, OCD och ticsyndrom. Men ingen god karamell utan biverkningar här. Inget farmaka som med effekt som inte har risker och biverkningar. Det kanske mest kända är de akuta extrapyramidala biverkningarna. Akatesi, alltså en obehaglig känsla i extremiteterna, främst benen, som gör att patienten inte kan vara stilla. Dystoni, väldiga kramper i musklerna och Parkinsonism. Och Det beror på helt enkelt D2-blockaden. Flera av de antidepressiva har stark verkan på H1-receptorn och kan vara starkt sederande. Det gäller till exempel Ketiapin och olansapin Och metabola biverkningar. Viktuppgång, försämrade blodlipider till exempel. De kan ofta, särskilt de äldre typerna, ge kognitiv biverkningar med minskat minne och koncentrationsförmåga. Och i sällsynta fall, syndrom syndrom en sorts rigiditet i muskulaturen och instabilitet, autonomt, som liknar katatoni. Och vid långtidsanvändning, tardi dikinesi, alltså sena överrörlighet, alltså ofrivilliga rörelser. Kanske allra vanligaste i ansikte och tunga. Det förekommer också Leukopeni på klosapin. När man använder klosapin, alltså vid svårbehandlad schizofreni, så måste patientens blodstatus, särskilt med inriktning på vita blodkroppar och differentialräkning, monitoreras regelbundet. Och det finns alltid uppföljningsprogram för det på de som använder klosapin. Uh. En annan stor grupp som används framför allt inom vård av bipolär sjukdom är stämningsstabiliserare. Den mest kända och den egentligen prototypen för stämningsstabilisering är Litium. Som, både, som förebygger återfall i både mani och depression vid bipolär sjukdom. Men kan också använda vid recidiverande depressioner som är ett tillägg till antidepressiva för att minska risken för återfall i depression. Och det används till exempel också efter ECT. Och den potentierar antidepressiva vid depression. Och som jag nämnde så används den tillsammans med antidepressiva efter ECT för att förhindra återfall som annars är mycket vanligt. Den anses ha en självständig suicidförebyggande effekt utöver den själva den antidepressiva effekten. Så att Ger man litium till patienter med svåra återkommande depressioner eller för den del bipolär sjukdom så minskar man risken för självmord. Men den har ett snävt terapeutiskt intervall. Man styr dosering av litium med hjälp av blodprovet och därför måste man monitorera med serumlitium regelbundet. Särskilt vid insättningen men sedan kanske 2 till 4 gånger per år. Och i väldigt toxiskt överdosering kan ge skador på hjärna, njurar och annat. <kör> Vanliga biverkningar i normala doser är tremor, lindrig handtremor, diarré, akne och ökad urin, urinmängd. Man får komma ihåg att, att litium utsöndras ometaboliserat via njuren och en nedsatt njurfunktion sänker njurclearance. En relativt vanlig äm, biverkan är hypotyreos och därför monitoreras patienten alltid med tyreoidea T. Så i första hand regelbundet. Mer sällan kan det ge hyperparathyroidism och njurfunktionsnedsättning men det ingår också bestämning av serumkalcium serum och njurfunktionsprover i monitorering av litiumbehandling. Ett annat läkemedel som används i bipolärvården som stämningsstabilisera är antiepileptiska, antiepileptiska läkemedel, valproat. Celler som Ergenyl, Orferil med mera. Den har en etablerad antimanisk effekt och sätts relativt ofta in i akuta lägen med manier. Men används också förebyggande mot manin när litium inte fungerar trots svag dokumentation. Läkemedel kan dock relativt sällan ge lever och trombocydpåverkan och den kan fungera sederande så man ska kolla blod och leverstatus. Det gäller att komma ihåg att Valprat är teratogent. Det kan ge skador på neuralröret, försämrad CNS-utveckling och bör därför inte användas aldrig till gravida eller i stort sett aldrig till gravida och undvikas till kvinnor i fertil ålder. Man måste då verkligen kontrollera att en kvinnan har preventivmedel. Ett annat antiepileptiskt läkemedel som används vid bipolärvården är lamotrigin cell som lamictal. Den förebygger depression vid bipolär sjukdom och det är den enda etablerade indikationen. Till exempel om patienten trots litiumbehandling återinsjuknar i depressiva skov så kan man lägga till lamotrigin. Det gäller att komma ihåg att den interagerar vid valproat så att har patienten redan valproat så kan det ge 2-3 gångers höga doser eh, av av lamotrigin. Och en, särskild är, en särskild biverkan är hudbiverkan. Särskilt vid insättningen under de första månaderna av lamotrigin så kan det ge en dexantem, en rash alltså. Så man ger alltid en långsam insättning under fyra veckor. När det gäller ADHD så finns det flera olika läkemedel då som ska förbättra patientens uppmärksamhets och koncentrationsförmåga och minska eventuell hyperaktivitet och impulsivitet. De mest kända är då Stimulantia metylfenidat. Det, den har en återupptagshämning av dopamin och noder. Det kallas centralstimulantia i någon mån likt amfetamin. Alltså. Indikationen för den är ADHD samt vissa hjärnskador. Men kan ha flera biverkningar. Ångest, viktnedgång, hypertoni, takykardin, sömnproblem, tremor, affektlabilitet, Och Det finns risker när man behandlar med ADHD-läkemedel vid glaukom, vid obehandlad hypertoni, hjärtsjukdom, och epilepsi och bipolär sjukdom. Alla de här är relativa kontraindikationer. De finns i två former, ultrakortverkande och slow release som täcker upp till en dag. Ett annat läkemedel som används vid eh, ADHD-behandling är Dexamfetamin. Den är lite lik metylfenidat men mer potent. Den ger en återupptagshämning av dopamin och noradrenalin men också utsöndring av samma substanser samt blockad av eh, MAO enzymet i någon mån. Den används också mot ADHD som ett andrahandspreparat. Heter då Atentin, kortverkande. Det finns en vidareutveckling här som heter Listexamfetamin. Äh, säljs under äh, namnet Elvanse. Det är en prodrog drog, som är äh, farmakologiskt inaktiv. Äh, den är i sig inaktiv som sagt och kan därför inte injiceras som missbrukare. Men metaboliseras efter absorption från mag-tarmkanalen i röda blodkoppar till dexamfetamin. Och Det är läkemedelsaktiva beståndsdel. Och den dexamfetamin elvanse används då om... kan användas om metylfenidat inte ger tillräcklig effekt. Men det är samma biverkningsmönster och risker som i metylfenidat. En helt annan typ av läkemedel är Tomoxetin, cell som Stratera. Den är en återupptagshämmare av Noradrenalin, liknar i mycket vissa antidepressiva. Den enda indikationen är ADHD och har ju helt annat biverkningsmönster då än, eller andra effekter, och andra, ja ett annat biverkningsmönster än, än de centralstimulantia. Men kan ge ändå hypotoni, takykardi, sömnproblem, tremor, affektlabilitet och muntorhet. Och Det nyaste tillskottet i ADHD-medicineringen eh, är Guanfacin som säljs under namnet Intuniv. Det är en selektiv Alfa-2A-receptoragonist. De är tätt koncentrerade i prefrontala cortex och locus serulius och stimulering av dessa har eh, Potentiellt att förbättra uppmärksamhet genom modulering av aktivitet i den första enda delen, alltså prefrontala cortex. Men är ju också ett eh, antihypertensiv, alltså sänker blodtryck så att man måste monitorera blodtrycket och inte ge det till patienter som har allt för lågt blodtryck. Jag tänkte också ta upp ett antal kritiska situationer, alltså farliga situationer som man bör ha kännedom om. Några har nämnts tidigare men jag skulle sammanfatta de här, sådana som var en som jobbar med psykofarmaka bör känna till. Till exempel, hur lång tid har det uppnått stabil koncentration eller steady state? Man räknar med att läkemedelskoncentration blir något här stabil efter 4-5-T-halva. Och, då om vi tar, och likadant för utsättning. Efter fem steady state är det bara väldigt lite kvar av läkemedlet, 3 till procent. Så att om man till exempel sätter in antidepressiva som hade en halveringstid, ja, SSRI, på omkring de flesta på omkring ett dygn, ibland längre, så kan man räkna med att det blir steady state efter 5 10 dagar och i genomsnitt en vecka kan man ju tänka. När man behandlar äldre är det viktigt att komma ihåg att det är flera egenskaper hos äldre människor som gör att det blir en annan läkemedelskoncentration i kroppen. Lägre äh, njurfunktionen avtar med åldern och de läkemedel som är beroende av njurclearance så minskar utsändningen och det blir alltså högre halter i blodet. Äldre ofta en annan fett vattenfördelning. Det ökar T-halva. Till exempel ökar diazepam som hos patienter i 20-årsåldern har cirka 20 timmar halveringstid till 80 timmar hos äldre. Det gör att de kan få väldigt höga läkemedelskoncentrationer på, på vad som annars skulle vara normala doser till exempel oxazepam eller diazepam. Så att vi, vi äldre ska man alltid använda försiktiga doseringar av läkemedel. Det är ju lite nyckfullt och individuellt så att man får räkna med lägre doser och göra försiktigare dosökningar. Och gravida eller kvinnor i fertil ålder. Då är det Av de läkemedel som vi använder i psykiatrin är det Valproat, alltså som sägs som Ergenyl, Orferil och absinor, som är det mest teratogena av de läkemedel som vi har gått igenom här. Och ska i princip undvikas och endast i nödfall användas till gravida och hos patienter som är kvinnor i fertil ålder att man försäkrar sig om att de känner till det här och använder preventivmedel. Litium kan ha en viss teratogenicitet, framförallt hjärtbiverkningar som dock oftast är av lindrigt slag och relativt ovanliga. Men här måste man göra en noggrann risk-nytta-värdering så det är en ren specialistangelägenhet att behandla bipolära eller unipolära depressioner med litium under graviditet. Så det gäller att komma ihåg att under graviditet så ökar i själva verket metabolismen i kroppen för den gravida kvinnan. och Utsöndringen av läkemedel ökar så att doser kan behöva ökas under själva graviditeten. Man kan till exempel se minskade effekter av antidepressiva. Men det gäller att komma ihåg att den, det här återställs ganska omedelbart efter förlossningen då man måste då återgå till normala läkemedelsdoser. Alltså de som var innan graviditeten. Det finns ju många interaktioner. Men några som man var värda att känna till här är då NSAID och litium. Det är alltså verktabletter som ibland kan köpas då receptfritt. Ipren till exempel, Naproxen på apoteket. Alla de minskar njurclearance och patienter som står på litium kan få eh, kraftigt ökad litiumkoncentration i blodet. Och det gäller att informera patienten om detta, att de inte får ta sådana läkemedel eh, utan doktorns medgivande. Eh, utan Ska man använda värktabletter får man använda parastamol, alltså Alvedon. Eh, skulle patienten stå på det här, behöva ha det här under längre tid för någon sjukdom, då kan man naturligtvis eh, helt enkelt ändra dosen av litium och följa upp det med serumlitium, men det måste skötas professionellt. Då. Eh, värt att komma ihåg att fluoxetin finns kvar i relevant koncentration i 4-6 veckor. Det är det CSR som skiljer ut sig med lång halveringstid tillsammans med vortioxetin. Och kombinationen av och Lamoturgin som jag har nämnt. Kombinationen höjer koncentrationen av lamotrigin 2-3 gånger och som tumregel har man att man halverar alla doser. Rökning sänker koncentrationen av olanzapin och klosapin. Det vill säga Rökstopp kan drastiskt öka koncentrationen av de här läkemedlen. Så när patienten läggs in och kanske inte kan röka, eller inte får gå ut eller något sånt där, så kan de bli plötsligt bli trots av de här läkemedlen trots att de står på samma dos. När det gäller mer komplexa interaktioner och undringar så finns det ju på Janusinfo en interaktionsdatabas som heter Swing som är väldigt användbar för att slå upp olika interaktioner. Ja, då var det slut på de två föreläsningarna om praktisk psykofarmakologi och jag tackar därmed för mig. Hejdå!